Var den bra? Video med Lydia och stämning från hans fyra städer. Ja, ja. Fint då. Vi går bara testa den här chilin. Ja, men testa den här. Så har du. Ja, tufft på den Calypso-musiken där i bakgrunden. Ja, ja. Konceptet är väldigt bra. Ja, jag ser med en gång ett gott koncept där. Får kika på en gång. Ja, lag en mojito till mig med en bringebär och tranebär och vodka. Jag beställer, ja. Den kan vi inte laga här. Kan du inte laga den? Jag har bara den här. Ja, det var den jag mente, den... Sweet failure? Ja, sweet failure. Ja, ja, ja. Det står fel med, tror jag. Da blir jeg den andre kunden. Andre kunden, ja.